Ja. Här har jag sammanställt en lista. Och då har jag tittat på allt dödligt våld under 2017 i 166 av världens länder. Ja. Syrien toppar listan här. Mm. Sverige kommer långt ner. Ända här nere på 135. Precis. Ja. Tillsammans då med länder som Tyskland. Ja. Frankrike ligger lite över Sverige där, Danmark under. Ja. Mm. Om man då smalnar av lite och tittar bara på de som har dött av skjutvapen så kommer Sverige lite längre upp. Då hamnar vi på 112 plats tillsammans med länder som Belgien till exempel. Mm. Men om man smalnar av ännu mer och bara tittar på EU-länderna, då händer det saker. För då hamnar Sverige här uppe på fjärde plats. Väldigt högt upp. Och det här är alltså då antalet skjutna per 100 000 invånare. Så 0,4 är då den svenska siffran. Där. Och det kan man se tillsammans med Belgien och Litauen, Irland där och Kroatien, Frankrike och Lettland toppar listan. Ja. Och sen har ju faktiskt svenska forskare jämfört med några EU-länder där statistiken är extra bra för att göra den här typen av jämförelser. Och tittat då på antalet skjutna unga personer mellan 15 och 29 år. Ja, precis. Och det gäller ju också just män då. Där toppar Sverige listan, tätt följt av Irland. Tyskland hamnar ända här nere. Ja. Så per capita så skjuts det 10 gånger fler unga män i Sverige jämfört med Tyskland. Ja. Och då undrar man ju, Gunnar, vad beror det här på? Det är en helt annan problembild i Tyskland. Problembilden i Tyskland ser ut som det ungefär gjorde i Sverige för 18 år sedan. Väldigt hierarkisk styrd brottslighet, det vill säga 1% MC-gäng. Det de kallar kriminella arabiska klaner eller storfamiljer. Det finns någon form av maffiastrukturer som då har någon form av terrorbalans. Och sen pratade vi med en forskare som sa att vapnen är ingen viktig del. Alltså för to be a gangster i Tyskland så är inte vapnet viktigt. Det kan man jämföra då med i USA och i Sverige. Här är vapnet en viktig del för att vara en gangster. Mm. Och de är då mer organiserade än i Sverige? Ja, hierarkiskt styrda. Och det vi har i Sverige är en grov oorganiserad brottslighet. Alltså tittar vi på våra nätverk i våra förorter, våra stadsdelar, så är lojaliteten inte speciellt beständig. Det är väldigt impulsstyrd brottslighet och extremt grov. Så där sker det mycket mer våld i en sån miljö. Så förklaringen varför det skjuts mer i Sverige är alltså för att de kriminella är oorganiserade? Ja, det är en av förklaringarna. Jag tror att man hittar inte bara en, för det är massa olika förklaringar. Men framförallt att man är oorganiserade. Vi har ett antal konfliktspiraler med dödligt våld som ligger och genererar den här kraften. Det är faktum då att det inte är så stor risk att åka fast i Sverige. Mm. För så är det ju. Ni klarar inte upp så många av de här gängskjutningarna. Förklara det, varför det skjuts mer i Sverige? Ja, det gör det enligt en engelsk forskning som pratar om amerikansk. Så uppklarning betyder en del. Sen är det viktigaste är ju upptäcktsrisken. Alltså vårt tryck är att det är viktigare att man upptäcks och torskar och alltså åker dit än att det blir långa straff. För det är en debatt om längden på straff och sånt. Men upptäcktsrisken och uppklarningen har väsentlig. Och framförallt måste vi komma åt anstiftarna. Anstiftarna genererar kraft i de här mord- och mordförsöken. Så det är anstiftarna som använder yngre pojkar till att utföra de här grova brotten. Mm. Polisen har ju också genomgått en stor omorganisation för några år sedan. Kan det förklara varför det skjuts mer i Sverige då än i andra EU-länder? Jag tror nog att det är en av förklaringsmodellerna. Vi tappade trycket under en omställning i samband med reformen. Vi hade inte igång vår verksamhet, vi hade inte cheferna på plats och vi tappade tryck. Så jag tror det är en av förklaringsmodellerna. Du talar om en okontrollerad våldsspiral och det är då en av förklaringarna till det här ökade våldet. Och Karin åkte till Peter Svensson på Fryshuset. Han jobbar med avhopparverksamhet med de killar som alltså vill lämna kriminaliteten. Och även de tycker att våldet gått för långt. Hej, trevligt Peter. Hej, Karin. Hej. Här är Fryshuset. Vi sitter 9 våningar upp. Och ni träffar unga som vill lämna kriminaliteten. Jag skulle vilja säga unga vuxna. Framförallt jobbar vi med de som är motiverade till att lämna. De vi träffar som är typ 27 år runt där, alltså de är helt utbrända. Det är så här pensionerade, räknat med att de kanske ska leva till 30, max. Mm. De som Peter Svensson träffar har varit kriminella sedan tonåren. Och då, för 10-15 år sedan, var det ofta langaren på torget som man såg upp till. Idag är det de värsta våldsverkarna de unga har som förebilder.
De säger att dagens yngre ser inte upp till den lokala langaren, utan de ser upp... Alltså den som har haft ihjäl mest människor, det är den som har mest makt och mandat i området. Herregud. Och det tycker de är en skrämmande utveckling. Ja. Det tycker även vi. Men ändå vill man gå in i kriminaliteten när man vet det. Att det är det som man kanske förväntas av ändå. Ja, vissa går in där och tyvärr så har det blivit så normaliserat. Och när man väl är i den kriminella världen så handlar det om att bevisa sig. Att någon oskyldig skulle skadas av exempelvis en bomb är inget man bryr sig om. Men jag tänker i den här senaste detonationen i Kista. Där låg det barn och sov i den lägenheten som då troligtvis den här bomben var riktad mot. Hur tänker de kriminella i det läget? Alltså, först och främst är det ju jättetragiskt att det sker. Men någonstans är ju deras inställning att vi ska markera för den här individen, vi ska hota den här individen. Och man skiter i vilka andra som blir drabbade. Tyvärr så är det så. Just nu jobbar Fryshuset med 20 kriminella som vill hoppa av och fler står på kö. Och det är det allt mer hänsynslösa våldet som skrämmer även dem. De kriminella själva är ju otroligt oroliga över den här utvecklingen. För de vet ju inte heller när det kommer riktas mot dem. Är det mig de kommer skjuta nästa gång? Eller är det mig de kommer lägga en detonation på nästa gång? Ja, känner du igen det där? Är de kriminella jagade idag? Ja, absolut. Vi jobbar ju väldigt tajt med Peter Svensson och den föreningen. Så att, ja, det är de. Och det kan vi också se på. Vi har ju tittat på... De som blir offer, de som blir mördade, vad de har i blodet när de blir skjutna. Och vi tror att det är samma grupper som skjuter som blir skjutna. Och det är väldigt mycket narkotika. Nästan ingen alkohol, men olika former av narkotika. Och det tror jag är ett tecken på det, att en ångestdämpande. Både att klara under det tryck som man lever i, men också att kunna agera kanske på det sättet. Mm. För jag skulle vilja säga att det är ju farligaste vi har i samhället. Det är ju de här kriminella som väljer att leva det här kriminella livet i våra förorter och ger de här våldsspiralerna. Och att flera då kanske nu känner att det har gått för långt. Jo, det är det. Och det är många som vill lämna men inte klarar av det av olika skäl. Men sen är det så att på något sätt man tog upp frågan om yngre. De yngre förstår inte konsekvenserna utan man ser upp till de här grovt kriminella. Och sen kommer man och dras man in i de här spiralerna och kan inte lämna. Mm. Ni kraftsamlar nu mot de här kriminella gängen. Men... Hur går det här i Stockholm? Jag tycker att det går ganska bra utifrån... Vi blir effektivare, tycker jag. Vi griper fler och det blir fler som blir häktade. Vi får ett bra med beslag av både sprängämnen och sånt, men även vapen. Men återigen, vi behöver utveckla vår egen organisation runt flera delar. Vi behöver öka trycket, behöver bli effektivare, hitta metoder. Det är ju del av vårt arbete. När kommer det vända? Ja, vi kommer nog, jag hoppas att när vi tittar tillbaka så var det i Stockholm som vände 2018. För vi har faktiskt minskat skjutningarna med 20% och vi ligger fortfarande på nivån. Och vi får fortsätta jobba neråt under många år. Mm. Tack så mycket Gunnar för att du kom hit. Tack så mycket.